Lås igjen, da. Hva da? Du har filmet nära, eller? Ja. Okej. Jag vet inte vart ordet lägger. Ja. Okej. Ja, det kan vara. Sen har det varit så här varmt och väldigt många timmar här. Så alla är ju så nära döden när man kan komma här. Alltså fysiskt i alla fall väldigt nedbrutna. Men som sagt, man måste ju brytas ner för att återfödas. För det här tappra kämparna så ska jag ställa ut på en segerduva som Marie kan ha på sig ikväll. Fantastiska insatser. Det var som en dieselmotor på planen. Och ger aldrig upp. Trots värme och ömmande muskler och... Ja. Jag tror att det är väldigt levande.